Mikael här igen och välkommen till en tutorial på hur du laddar ner Feed the Beast, det nya modpacket som jag och Theo kommer göra en multiplayer-serie på, men som inte kommer upp förrän på fredag tror jag. Och ja, Feed the Beast är ett modpack, ungefär som Techit, fast Feed the Beast har då alla rättigheter och allting, så att modden som finns med där har tillstånd att ha med. Så det är bra. Dock finns inte Optifine, men det kan ni installera manuellt och det kommer jag till senare. Så det första jag börjar är att skapa en ny mapp som heter FTB eller Feed the Beast. Jag kommer döpa den till Feed the Beast. Utropstecken. Så. Och då har ni bara den på skrivbordet. Sen så öppnar ni er webbläsare. Och går till feed-the-beast.com. Länken kommer finnas i beskrivningen också. Så kommer ni hit. Här har ni modlist, nedladdning, här community och sånt. Så ni klickar på download. Och så klickar ni på download exe. Och server kommer jag gå över den i en annan tutorial. Men download exe. Och så kommer det upp här. Spara som, skrivbord, bläddra ner till feedbeast-utropstecken, öppna och spara. Och det här kommer upp för mig då, men då kör vi åtgärder, kör ändå. Och jag var så här, hej då, så bryr jag inte det. Så feedbeast, och så här kommer det se ut för er då. Feedbeast, FTB launcher. Och dubbelklicka. Dubbelklicka. Så. Kör. Kommer den starta upp så här. Och då ser ni här. Och nu är det nog lite annorlunda här. Men ja. Allting är caps lock. Ja, i alla fall. Så här kommer det inte se ut för er. Utan vi kanske kan bara göra så. Och sen FTB launcher. Så, okej, fortfarande. Men jag kommer. Och här kommer det stå news. Här kommer det stå mods folder. Här kommer det stå modpacks. Och här är alla modpacks som finns med. Feed the Beast Beta Pack A. Det är det här vanliga. Voxel modpack och Feed the Beast, Beast Retro SSB. Det är bara för single player. Och här är texture pack. Eller så är maps. Och här ska det vara texture packs. Men det är inte upplåst än. Och här finns det filter settings. Och modpack type, client, det är single player, och server. Och modpack, så kör man bara all, och så apply filter. Och då kan du köra download server pack, så du kan sätta upp en egen server. Om du har server, men client, apply filter. Sen här kommer du få klicka på profile create. Och sen så skriva in det. Och, men här ser du modlistan. Och om du klickar på mods edit. Så har du här mods edit open folder, så här kan du se alla mods som finns. Och här är enable och eller enable och disable, så här du. Och jar mods och core mods. Och nu ser ni jar mods att jag har Optifine här, men om jag disablar det, oops. Disable. Så. Och så är det mods edit add mod. Och så klickar ni på den här lilla grejen. Plock. Och feed the beast. Och nu har inte jag den här där. Så jag så. FTB här är min vanliga. Och sen så FTB beta. Det här kommer ni ha sen. Och så letar ni bara upp det modet ni vill ha. I Minecraft och mods. Så letar upp här. Till exempel Optifine. Där. Så det är det. Och då Optifine ska lägga in jar. Och på min server hade jag förut Logistic Pipes, men det kraschar servern just nu. Så tråkigt. Men då lägger jag in till dem på samma sätt. För jag ska köra på servern senare. Och så klickar ni bara kryss när ni är klara. Och launch. Och profile select. Så. Och så launchar vi det. Och kommer upp den här konsolen.
Den kan, brukar jag bara flytta ner i hörnet så. Och så kommer Minecraft upp. Och det här är då Feed the Beast. Så om vi låter den ladda här. Kolla konsolen. Första gången så kommer den inte svara. Det blir bara så. Så kan vi se vad den gör. Och bara bam! Nu har vi Minecraft. Och så 37 mods. Och här kan vi se alla mods. Och vi har multiplayer. Och single player. Och allt sånt. Så. Och när ni går in här. Just nu så hittar den min vanliga FTB här. Så den kollar bara här. FTB beta med alla modsen. Men för er så kommer det finnas alla de här grejerna förutom FTB beta server och förutom de här två. De två kommer inte finnas för er. Men ja. Det är det mesta för Feed the Beast och jag kan se texture packs och allting. Och det är väl egentligen det mesta. Hoppas ni tyckte om den här tutorialen. Tack för att ni har tittat. Hoppas ni tittar på min och Theos Feed the Beast. Feed the Beast-serie. Och jag kommer då att lägga ner min SSP. Tyvärr. Men Feed the Beast har fler och roligare mods. Så ja. Och hur ni laddar ner en Feed the Beast eller hur ni gör en Feed the Beast-server. Det får ni veta i nästa tutorial. Så hoppas ni tyckte om videon. Och gilla och kommentera. Alltid kul att få en kommentar. Och skriv i kommentarerna om du behöver hjälp eller någonting. Så fixar jag det. Och det var väl typ allt. Så vi ses i nästa video. Hej då!